sitter också tre begåvade herrar. Där inne sitter tre andra begåvade herrar. Jag vet inte om ni kan sjunga och spela lika bra som de här, men de har andra begåvningar, kan jag lova. Ska jag presentera till exempel Hannes Holm som sitter här. Som ofta kopplas ihop av någon anledning med Måns Herngren. Då går vi ett steg till och här har vi två kusiner som har tillsammans skrivit Sune och Bert-böckerna. Anders Jakobsson och Sören Olsson. Och ni som brukar titta på adventskalendern, ni öppnade adventskalendern för några år sedan så att man åtminstone fick se hur ni ser ut äntligen. Så hoppar vi ett steg till och här sitter Björn Walde, en av nattsuddarna. Där inne sitter hans pigga kamrat Svante Grundberg. Och har jag nu förstått rätt så kommer detta fantastiska program att sändas till Montreux i år och vara Kanal 1:s bidrag till Montreux-festivalen. Man kan säga så här, vad man vet om er, jag vet inte om ni är bästa kompisar, men ni jobbar i alla fall oerhört mycket ihop. Och så får vi, det är väl det vi ska ta reda på, mycket ni gillar varandra egentligen. Det är därför det är lite kul den här gången. Vi har inga förväntningar alls på vad ni tycker om varandra. Vi vill byta kompisar. Ja. det är fullt möjligt efter det här. Ska vi börja? Säger vi så här att visst, här i Stockholm så är det oerhört kallt här på kvällar och nätter. Och nu säger vi så här att er kompis där, han är på väg hem. Klockan är ganska mycket. Han har gått ganska länge där på gatan utan att det kom en enda taxi. Så äntligen får han syn på en taxi på andra sidan. Han ser att han får lite ögonkontakt med den där. Så att den stannar till och han springer över gatan. Och precis när han ska sätta sig där så kommer det en ung, ganska söt flicka. Och säger, haha, det där var nog min, säger hon. Och ska precis ta det där. Det var inte hennes, det vet han. Nu vill jag veta, vad gör han nu i det här läget? Är det så att han låter henne få taxin? 15 grader kallt, mitt i natten, han har gått länge. Eller är det så att han säger, nej, nej, det var min taxi. En del har barn och hustrur som väntar hemma. Han tar alltså taxin själv, det andra alternativet. Det tredje är att han säger så här, nej, då tar vi taxin båda två. Så börjar man diskutera in i taxin vem man åker först till och så. Hoppas finns att sitta inne där det är varmt. Kopplar vi bort herrarna. Hannes. Vad heter hon? Hon hette Esmeralda. Esmeralda. Okej. Okay. Då säger han, nej, nej, det är min taxi. Gör han det, Måns? Ja. Hopp. Mm. Ja, vi går in. Jag kanske då ska för enkelheten skulle tala om att flickan hette Esmeralda. När det gällde Hannes, han ville gärna veta det. Och det gjorde det hela så mycket. Ja, det är ju väldigt viktigt. Ja, han tyckte det. Ja, det beror ju på om det är någon ovän och så. Jag vet inte vad han går efter, men han gav ett svar väldigt kvickt när det gällde dig. Nu vill jag alltså inte veta vad du... Alltså jag är ju en väldigt logisk människa, va? Och det, sådär. Så att det mest logiska det är ju faktiskt fråga åt vilket håll hon ska. Och är det 15 minusgrader, då vill väl båda två... Nej, jag tror inte det. Jag tror att han vill inte få taxin. Nej, ja, ska vi ta det här igen då? När jag tänker efter så tror jag nog faktiskt att jag låter henne ta taxin. Och så där går det när man försöker att fuska. Nu blev det ännu värre. Du kunde åtminstone... Nej, Hannes var helt övertygad om att du tar taxin och så är det inte mer med det. Kopplar vi bort så kan det gå. Ja. Ja, jag tycker inte alls att det är några problem. Det är alternativ ett för Anders. Han brukar ha mössa på sig och halsduk och sådär. Så han klarar sig en stund till på nästa taxi. Jaha, den första var låter henne för taxi. Är det riktigt? Ja, för det här ber om ursäkt. Jag blev så förvirrad här. Ja. Går vi in här? Ja. Vad har din kusin sagt om dig? Är det 15 minusgrader? 12, ja. Ja, och jag har väntat länge. Ja. Jag får ont i prostatan, så jag säger, kliv ur bilen, du har ingen pung, men det har jag. Så åker jag hem. Du som alltid är så välklädd och har vantar och mössor på dig, och så chevaleresk och en fin människa, tror han. Mm. Ja, det börjar jättebra det här. Vi kopplar bort igen.
Ja, är det jag? Ja, nu är det du. Mm. Ja, jag tror att det här är en promillefråga skulle jag först vilja säga. Men ja. jag tror att han, om han visste om de här tre alternativen så hade han stått och velat jättelänge innan han kunde bestämma sig. Men till slut hade han tagit alternativ tre och parlamenterat otroligt om vem de skulle köra till först och så vidare. Så att det skulle ta lång tid där. Våren han kom under tiden. Ja. Ja, vi har fått ett ytterligare ett svar, Svante. Ja, det handlar ju inte om vad jag skulle göra utan vad han säger att jag skulle göra. Ja, det är ju det. Då är väl så då att... Jag föreslår väl säkert att dela taxin med den här damen och sen åka omkring ett tag och bekantar oss och utreder lite sådär pejlar och så. Och sen byter vi, sen tar vi en sån här limousin och åker på 2 timmar i någon svartklubb och lite håller. Absolut. Som han uttryckte det, är en fråga om promille snarare än temperatur har vi förstått. Ja. Ja? Ja, har vi rätt ut detta? Fick vi reda på en hel del. Då skulle jag vilja veta så här, ni jobbar alltså väldigt mycket tillsammans och då skulle jag vilja veta, vad är det, jag menar för det mesta går det säkert väldigt bra att jobba ihop, men det finns väl i alla fall någonting som du retar upp det på när det gäller ert samarbete. Och nu tycker jag vi ska tala ut om detta en gång för alla. Vad är det nu, stort eller smått, som du retade på mest när det gäller honom? Det är mellan oss, vi kopplar bort dem så de hör ingenting. Vi börjar här då. Där. Ja. Ja, så är det jag först, oj då. Ja, det är faktiskt inte någonting egentligen som man retar sig på. Det är i så fall, om det skulle vara någonting som man skulle reta sig på, som jag i och för sig inte gör. Nej. Men om jag skulle göra om det hade varit någonting som jag hade retat mig på så hade det varit att Anders är ofta väldigt stressad. Mm. Så det skulle vara det i så fall. Ja. Det är ingenting du vill ta upp så här. Nej, det är ingenting jag är arg på. Oh, nej. Det är så goda vänner. Så. Finns inga fel. Ja, Anders. Ja. Nu har jag fått ett svar. Vi har ju väldigt friktionsfritt och vi har bra så här på jobb. Men så att jag förr kanske var så att jag kom när vi kom till jobbet så sa jag att jag har en grej klockan 11 här som jag måste iväg med ett barn som ska dit och hit och sånt. Men jag upplever inte att vi har det längre, utan jag tycker att vi har inga problem. Men det har vi har ju fått reda på ett. Så det är lika bra att försöka reda ut det här. Din jäkel. Jag sa ju att det inte var några problem. Ja, nej. Vad kan det vara? Det är svårt när man känner sig felfri. Jag är ganska perfekt. Ja. Ja, men det sa han att du var i och för sig. Och det här var inget stort problem, men... Stressad. Ja! Vad är det kallas för? With a little help of your friends, så gick det där brevet. Nej. Kopplar vi bort er? Är det jag? Ja. Mm. Ja, det finns nog en del... Jag är lite oförberedd för just den frågan, men okej. Okay, jag kan reta mig på saker och ting, till exempel samma sak som jag just nu lider av att inte kunna ge ett rakt svar. Han velar ens. Kan aldrig bestämma sig. Får aldrig några riktiga besked. Svante, vi har fått ett svar. Vad han retar sig på? Ja. Han retar sig säkert på allt möjligt. Han lägger näsan gröt hit och dit och sådär. Och framförhållning tycker han säkert att jag inte vet vad det är. Vad är det då? Det vet jag inte. Förstår du vad jag menar? Nej, inte riktigt. Ja, inte fan vet jag. Nej, han har väl ingenting att reta sig på. Jo, det har han ju. Tycker han? Tidigare, ja, tycker han? Han retar sig nog på att jag är bättre än han på gitarr. Jaha. Det är en tolkningsfråga visserligen. Ja, alltså, jag tror inte ens med publikens hjälp att vi kan få rätt på det där, utan det var nämligen så att det här med att du aldrig kan ge klara besked och bestämma dig, det var det han tyckte kanske. Lite. Men det är ju lite det här med framförhållning och så. Ja, det har med det att göra. Och han gav ju bra liksom bevis för att jag har rätt. Han kunde ju inte svara på frågan. Jag har fått så mycket brev om att jag är så slapp i min bedömning så det blir ingen rätt.
Du har, ni har ju ett par här. Ja, tänk på Hannes och Måns här nu istället. Ja. Koppla bort. Du står i vägen. Ja. Även jag lär mig. Är det någonting som jag retar mig på, fast han vet ju inte om det, men, nej, men nu kommer du... jag brukar gå in och skrika ibland. Så är det hans oerhört taskiga lokalsinne. Hur yttrar sig det? Ja, alltså nu har jag kört honom mest, men nu har han fått eget körkort. Mm. Så då får jag köra före. För att han ska kunna hitta hem och så här. Jag är glad att han hittat in i buren där. Ja. Men ni ska snart byta plats, du vet. Ja, ja. Ja, det kommer att bli besvärligt. Precis. Men det här har vi repeterat en gång, ja. Så att det brukar jag komma ihåg det. Ja, men det är hans taskiga lokalsinne. Ja. Mm. Ja, med tanke på hur länge Hannes pratar så är det väl inte bara en sak han irriterar sig på. Nej, vi sorterade bort lite. Ni sorterade bort, okej. Okay. Nej då. Alltså något som han på allvar skulle irritera sig på, det skulle han ju inte sitta och säga så här i tv. Det vet väl inte du. Så att det gäller så... Nej, men jag kan tänka mig att han skulle irritera sig på att jag alltid frågar om det finns kaffe, om han har satt på kaffe. För att han brukar komma lite före mig till jobbet och det första jag frågar, har du satt på någon kaffe och finns det ingen kaffe så blir jag tokig. Eller så har jag rökt slut mina cigaretter så då säger jag att jag måste köpa cig innan vi kan börja jobba. Cigaretter och kaffe, det tror jag är det han skulle kunna irritera. Men du är väldigt snäll, så frågar jag sig, hur kommer det sig att du kommer för sent hem då? Ja, så alltså. Antingen har hon ondgjort sig över min bilkörning, men det har liksom ingenting med vårt samarbete att göra. Kör du dåligt bil, tycker han, eller? Nej, jag vet inte. När jämfört med honom kör jag bra, men det säger inte så mycket. Liksom. Nej, men okej, att jag brukar försova mig då. Nej, jag försökte verkligen. Han sa att du hade väldigt dåligt... Lokalsinne! Jag sa det innan du sa det! Ja, det brukar jag göra så här. Vad säger ni? Ja! Ja, det var på håret alltså. Det var på håret där, men du fick lite hjälp. Ja. Så där ja, ni börjar likna något. Det är snyggt så här. Ska vi ta och byta platser och så nu innan före det så ska vi titta på en liten scen ur verkliga livet med vårt teaterensemble Larsson och Thorén. Hej, kom in. Hej, tjena. Varsågod, sitt. Du, ja. Det är så här va, att det har kört ihop sig något fruktansvärt, förstår du? Jaså. Det har kört ihop sig något fruktansvärt. Du är min bästa kompis. Ja. Ja, okej. Okay. Det är så här, jag skulle ställa upp för min bästa kompis alla väl. Skulle inte du det? Det kan man ställa upp en god vän. Ja. Berätta, vad gäller det? Ja, det är så här, vet du, att jag har ju fått huvudrollen nu i de ringde från Hollywood. Jag ska väl spela huvudrollen i Francis Ford Coppolas nya film, vet du. Ja. Ej, vad roligt. Ja, tack så. Jo, det är så här. Att, och jag ska åka på måndag, va. Men ja, på måndag då har jag fått en inkallelseorder till repövning, va. På uppe i Boden ska jag, vet du, på måndag, va. Ja. Men du, då kan du söka uppskov bara. Jo, men det har jag gjort i 14 år, jag håller på med uppskov, va. Men nu måste jag upp, förstå, för annars så syr de in mig. Jaha, ja, visst. Ja, visst. Och då tänkte jag, vad gör jag nu? Jo, jag åker till Johan, för han... Men fattar du inte? Jo, vadå? Kan inte du åka in istället för mig? I fängelse? Nej! På repmånaden! Jaha, det vet jag. Jag kan det går ju inte. Men jag är ingen lik dig. Ja, men det spelar ingen roll. Det är bara att säga att hej, jag heter Uffe Larsson. Det är ingen som vet hur jag ser ut där. Ja, men så träffar jag alla mina gamla kompisar som ja, men säg att du har bantat då! Att du har skaffat topé, vad som helst. Snälla, kan du inte göra det då? Va? Ja, snälla. Jag vet inte. Men vad skulle jag göra i så fall? Tack! Nej, jag menar bara... Nej, men om. Vad skulle jag göra? Mitella. Nej, förlåt, min sjukvårdsbiträde, va? Du har fixat skav så du skär bort varbölder, vet du. Och så bär du bårar i oändligt träning. Det fixar du. Det fixar du. Tack, Johan. Åh, vad skönt. Nej, jag vet inte. Oh. Vad gör jag nu? Mm. Boden, ni hörde det. Boden var det. Boden. Fyra veckor tror jag det var. Medan han ska göra karriär i Hollywood. Oj.
Jag vill att ni ska komma ihåg detta. Då vill jag veta om ni ställer upp. Självklart, det gör man i alla väder för sin kompis. Eller är det så att han låter sig till slut övertalas, men han har kommit på att det här, att han kommer att kunna få ett sånt här malariaanfall. De brukar blomma upp ibland och då kan han ju liksom vila ut på sjukhuset i 4 veckor medan några sjukvårdsbiträden tar hand om honom. Så det kanske inte blir så tokigt. Det är nästa. Eller också är det svaret blir nej. En sann kompis måste alltså kunna säga nej till vissa grejer, va? Det är alltså ja, eller kommer på att man kanske kan göra något bra av den här nya situationen, eller svaret är nej. Nu kopplar vi bort det. Ja, då är det alltså så här att det är ni som har bett honom, och jag vill veta då hur han kommer att svara på detta. Ska jag inte Svante nu? Nej, vi börjar med nej. Ja, alltså, nu är det här en väldigt speciell situation, för både jag och Hannes har frisedel, så att det är en väldigt hypotetisk situation. Alltså. Det där med Hollywood är inte hypotetiskt. Och så att jag skulle egentligen vilja säga att Hannes är ju så pass smart så att han åker med som fripassagerare till Hollywood. Det är liksom hans... Men det fanns inte. Nej, och om man då tänker sig, du förstår själva, den kan ju liksom vara... Det är liksom en situation som är i stället för någonting annat. Nej, men Hannes är så pass snäll alltså. Så att han skulle inte säga nej. Det skulle han inte. Det skulle han aldrig göra. Om vi tar någon annan hypotetisk situation där han skulle behöva hjälpa mig, så skulle han göra det. Mm. Men han är ju inte samtidigt dummare än att han då skulle göra det minst dåligt för sig själv på något sätt. Det fanns någon mellanalternativ. Ja, det var det här att linje man, 2. Ja, att man får malariaanfall och blir liggad och kan liksom läsa böcker och ta lite lugnt i 14 dagar istället för att springa och bära de där bårarna. Ja, det är alltså man gör det bästa av en dålig situation. Ja, om vi inte kan hitta på ett fjärde. Ja, ska jag sätta mig ner här så kan jag fundera ut. Nej, det kan vi inte. Nej, okay. Det var de här tre som gällde. Hannes? Frisedel. Vi har dragit det. Vi vet det där. Vi har... Ja. Men vi har sagt att vi måste ändå kunna tänka sig in i den här situationen, eller någon liknande. Ja. Okej, om det blir krig. Kanske ska till Boden och göra någonting annat då? Ja. Jag tror väldigt mycket på mellanalternativet, att ställa upp och göra någonting bra utav dem. Jag förstår att mellanalternativet var att man sa visst, jag ställer upp för dig, och så åker man upp då till Boden och sen så hittar man på något kul där. Så bra det gick. Kopplar vi bort. Svante. Tittar du på mig nu? Ja, nu tittar jag på dig. Om jag skulle be honom om att göra detta för mig, om jag skulle till Hollywood. Ja. Och skulle han försöka snacka till det så att han får åka till Hollywood istället och liksom gripa in på det sättet. Det är mycket enklare. Ja, det skulle han tycka. Mycket bättre då så. Men det skulle inte jag gå på, så att det faller bort. Mm. Nej, men han är ju i vissa lägen lätt övertalbar, men samtidigt är det ett jävla gnällande efteråt. Ja. Han skulle säkert åka till Boden och konka en massa bårar. Ja. Jag tror han skulle gå på det, alltså. Så snäll är han. Björn, Vad har din kamrat sagt om dig då? Vem var det som skulle åka till Hollywood, han eller jag? Börja bra. Ja, just det. Han har fått erbjudande och han ber dig. Och skulle jag åka in i lumpen för att han ska åka till Hollywood? Never, det är jag som ska till Hollywood. Aldrig, jag ställer inte upp. Du skulle inte ställa upp, säger han. Nej, där föll en idol. Han sa i och för sig att du skulle försöka byta det där så att du åkte hans ställe. Men när det väl kom till kritan så är du en kompis som ställer upp i alla lägen, sa han. Tror han? Nej, jag sa att han är så dum så han övertalas. Försökte, jag gjorde ju det ganska fint. Nej, det blev ingen tulpan där. Vi är inte vänner. Nej, så kopplar vi bort er igen. Nej, men vi är vana vid det. Ja, just det. Vi har ju företag ihop och alla våra inkomster går in i företag och sen så kan man plocka av varandras förtjänster, så att han skulle gladeligen åka upp i 4 veckor i Boden och bära sten, döda fiender, krypa i lervälling om jag åkte 3 månader och tjänade 4 miljoner, så han får 2 miljoner av, så alternativ nummer 1 naturligtvis. Ja, vi har fått ett svar, mycket märkligt sådant. Men jag kan börja med att tacka för den här tulpanen som vi fick gratis där. Tack så mycket. Jag vill protestera. Tack så mycket. Tack. Nej, men låt den sitta. Nej, du, så där ska vi inte.
Var det här vi var? Ja, det var här. Ja. Ja, vi säger ingenting här. Ni har ju... Vi bytte plats här. Så, men jag har den här i full beredskap. Ja, för jag är helt övertygad om att det var jag som skulle åka... Nej, det var han som skulle åka till Hollywood. Det var han som skulle åka till Hollywood och jag skulle absolut ställa upp. Det är alternativ ett. Ja. Jag skulle då kunna sitta där och göra lumpen och sen skulle jag kunna skriva en bra bok på det sen efteråt. Nej, och finns det någon speciell anledning? Är det bara att du är en fin människa eller? Nej, det är väl komma iväg på lite skoj. På några 4 veckor och ligga och leka krig och sådär. Så det kan vara lite roligt och sen kan man nog få något skojigt ut av det sen efteråt. Ja, halva handskars har vi förstått. Jaha. Sådär. Om man säger så här, att... Ja, jag vet inte. Jo, nej, men ni har nog fått lite blandade recensioner ibland. Och nu säger vi att ni har gått på krogen. Jo då, jag kan påminna mig det. Nu säger vi att din kompis går på krogen. Och precis när han sätter sig ner så ser han att han blir placerad precis bredvid en recensent som skrivit ner hans senaste alster ganska rejält. Nu vill jag veta vad han gör. Är det så att han låtsas som ingenting och sätter en ära i att låtsas att han inte känner igen den här totalt betydelselösa recensenten? Han har aldrig sett honom i sitt liv eller henne. Eller är det så att han tänker, ja, vänta du till en öl eller två så ska jag tala om för dig vad jag tycker om dina recensioner och hur du skriver. Eller är det så att han ser att, här tänker jag inte sitta, så jag kommer bara bli arg och inte få ner en bit och ber att få byta bort. Nu kopplar vi bort dem. Ska vi börja, jag tror vi börjar här i mitten nu då. Ja, både jag och Sören, vi bryr oss inte om så väldigt mycket recensenter och sådär. För då skulle vi göra det, då hade vi varit döda nu. Ja, eller också färre recensenter. Dingla någonstans i något träd. Men jag tror han behöver inga öl för att sätta sig och tala om vem det är. Jag tror absolut alternativ nummer 2, utan öl. Ja, han sätter sig och börjar med samma. Ja, finns det inga annan? Eller, ja, visst. Ja, bra. Ja. Vem är det? Ja, det är du. Är det jag? Ja. Egentligen tyckte jag inte att något alternativ var riktigt bra. Ja, så? Jag tror att skulle jag bli väldigt berörd av en recension så skulle jag nog gått och prata med honom, fast inte något av de där alternativen. Men minst dåliga alternativ, mittenalternativet. Ja. Han framställer sig själv lite i en tjusig dager, tycker jag. Ja, han är tjusig, han är tjusig. Ja, ja. Tack. Lockig och så, det är inte jag. Ja, här var det tal om, ja, jag ska inte säga vad. Men det blev tulpan av någon anledning. Så kopplar vi bort igen. Ja. Alltså, i början brydde vi oss inte så mycket, för det var ju också väldigt mycket, ja, som för er, ja. Gå och häng där. Men jag tycker mig ha märkt att Hannes blir lite mer och mer irriterad på senare tid över det där. Alltså, så att han skulle definitivt vänta ett par öl, men inte för att våga, utan mer för att tänka ut en djävulsk plan. Hur han verkligen liksom ska ta den här killen i ballarna så där och vrida om. Så att, alternativ nummer 2. Här är det... Raka rör, må jag säga. Ja, Hannes? Ja? Vad har Mon sagt om dig då? Ja... Mons har sagt att... Ska jag hjälpa dig? Ja, gör det. Ja, det är samma som för mig. Nej, alltså, nu finns ju inte det alternativet som man egentligen liksom skulle gjort med på den här listan. Vilket var det då? Ja, karate har jag ju gått i länge. Man får aldrig... Nej, men jag tror att det är mittenalternativet, tror att det är Måns har sagt. Och menar, det går bra med lättöl. Men... Ja. Ja, kopplar vi bort. Jag tror att Björn tycker så här, att det är ingenting att bry sig om. Därför att sitta med en penna i en spalt och tycka, det är liksom ingen konst. Va?
håller fullt. Hade de haft något i skallen så hade de gjort det istället för att sitta där och tycka med en penna. Ja. Så att han sätter sig där och det är coolt allting. Mm. Men i takt med att han dricker några öl då kanske, eller någon annat promillehaltigt, så yttrar sig det dåliga ölsinnet till slut. Så att då sopar han till honom i alla fall. Ja. Det tror jag. Så det blev alternativ två kan man. Det var det som var två. Ja, just det. Mm. Björn? Ni sitter och berättar om liknande historier som har hänt i verkligheten, eller? Nej. Ja, vad Svante sagt? Ja, det här är ju ett väldigt trevligt ämne. Det skulle vara kunna lägga hur länge som helst. Ja. Jag tror att han har sagt något, ungefär så här, för att fatta mig kort. Att egentligen så hade jag nog liksom bara gått därifrån. Den idioten vill jag inte prata med. Men jag har nog ju faktiskt sagt så här. Aha! Det hade inte behövts några starköl här heller, utan det hade blivit smockan direkt. No. Exakt. No, det var ungefär rätt, men han trodde på starköl. Så är det. Ja. Vi får se om det här får något resultat, om det är några recensenter som tittar och vad det blir för resultat av detta. Ja. Men här ser vi i alla fall att det står här, tre tulpaner, två tulpaner. Men vi har en liten uppgift kvar, så om här när vi kommer ut, då ska vi ta och gå bort till på Johan och se. Nu är det någon samarbetsövning tror jag som väntar. Då får vi be herrarna komma fram här. Ett par här. Ett par mellan Uffe och mig och ett par på den andra kortändan. För nu är det så i dessa OS-dagar så är det så att de allra flesta människor utövar sin dagliga motion hemma i tv-soffan. Ja. Men så är inte fallet här och nu, eller hur? Nej, det här är en gren som inte kom med i OL, men den är väldigt avancerad faktiskt. Det är väldigt enkelt det här, att ni ska nu alltså sätta på er de här vantarna. Det kan ni göra nu medan vi förklarar. Varsågod. Vad kallas det här? Det här kallas för before ski. Before ski? Ja, just det. Och uppgiften består i alltså att ni ska nu snöra i varsin pjäxa med det här snöret. Så. Varsin pjäxa ska ni göra så, med de här tumvantarna på. Och ni har 2 minuter på er och ni får endast en blomma om båda två är färdigsnurrade. Man behöver inte göra en rosett, men det kanske ger en pluspoäng, det vet man inte. Och när ni är klar så får den hjälpa den andra. Ni har 20 sekunder. Nej. 2 minuter. Ska vi sätta på den också? Nej, det behöver inte. Sätta den på har ni förstått? Ja. Då har ni 2 minuter på er från och med nu. Okay. Ja. Svante har det här, gissa! Svante har det här, gissa! Jag vet inte alls. Det är svårt. Varannan snod där och vi har, jag vet inte, det är olika tekniker. Tekniken är bra här. Jag har ingen aning om tiden, vi får hjälpa med tiden. Nej, det är jag har tiden här. Det är en minut kvar. En minut kvar. Lika långt kvar. Ja, inte så bra från början. Vad sa du? Ja, det är 50 sekunder kvar. Det är svårt att ta. Vi börjar så här nu ska vi se. Nu går vi igenom med de som det inte gick så bra för. Svante och Björn, många sena nätter har satt sina spår.
men det är det nya grunge-modet. Man snarar inte helt. Nej. Inte alls. Nej. Jo, det gör jag, men inte på det här. Men Seattle, har du hört talas om det? Nej. Var ligger det? Ja, vi går till geografi. Det här godkändes alltså inte. De var inte riktigt klara. Bröderna Strindberg här. De har gjort ett fantastiskt arbete och är mycket föredömligt, och de får givetvis en blomma för det. Ja, jo, men det här är också klart då, så att det Måns Hanne ska också få en blomma för det här. Det är så du skulle ha stått så här egentligen, men det är okej. Fyra tulpaner och två tulpaner, men jag tyckte det var utmärkt och jätteduktiga. Men i fortsättningen så tänkte vi att vi skulle göra det lite lättare för er. Här får ni nämligen fina, varma fingervantar. Och ni kan väl slåss om... Ta och prova de här är lite uppställda. Kan ni träna när ni kommer hem? Ja, träna på det. Och ni ser vilken det är. Så står det flass, så där de står, så man tar den ena bara. Ja, det är bara att ta. Får man bara ett? Nej, man får två. Ni får flarren också. Ni får flaskorna med där. Gratulerar. Ja, är det papper i dem? Ja, men det ska man ta bort. Inte så noga. Det är Staffan Westerbergs manus. Ja, nästa vecka kommer det mammor med döttrar hit och ska tävla i triathlonleken. Och i äventyrsörna så ska vi titta lite närmare på det här med triathlon. Ni vet, när man simmar, springer och cyklar. Simmar, springer och cyklar i samma tävling. Sen kommer artister också. Tori Amos kommer, som är en tjej som spelar och sjunger. Etta på engelsklistan. Just det. Och sen så kommer då, nu ska vi se här. Jo, nu har jag skrivit upp det. Magnum Coltrane Prize har kommit. Men nu kommer Eldkvarn. En del frågar sitt huvud efter svar. Hos en del är allt ett kaos, kan vara lycklig mitt barn. Han är en man av hjärta, vad är det man ska be? Han är en man av hjärta, låt det gå honom väl. Som en törstig söker vatten. Han är en man.